får mycket popcorn till den maskinen där. Helvete, kan äta popcorn i 3 år. Varför flyttar du, Gunnar? Ja, det där kan bli jävla smäll. Oh, fan, och ska man göra tjock på mig? Och sen ska man slå... Ja, nödvändigt att klippa sånt jävla stort hår. Men fy fan, vad du gnäller, människa. Tycker du Gunnar gnäller? Ja, så idag hon var det för jävlig. Hon behöver nog fan ha skjutit av Jocke. Det blir folk på henne. Nu ska det bli roligt när det börjar poppa här. Nu blir det roligt. Jag blir nervös. Pop, pop. Åh, herregud. Åh, herregud, säger jag. Men gud, himmel. Pop, pop. Jag blir så jävla nervös. Nej, men gud, vad häftigt. Men inte få ett popcorn. Va? Få ett popcorn. Nu får vi för fan lugna det. Nej, för fan, öppna locket på den där sidan och skvut ut dem. Smakar det, Gunnar? Mm, gott. Är den annan för fint här? Ja. Nu, Gunnar. Alltså, det passar inte, direktören. Nej, det gör inte. Det är en sån där jävla latmask, det där då. Vad gillar du att se på? Den där filmen jag tittar på, det är när Edvard Persson är med då. Och så barnen från Rosmofjällen. Vad är det för speciellt med den? Det är 5 barn som blir moderlösa. Moderlösa, ja. Och den där pojken, han packar alla syskorna på under släden. Och stack iväg. Lilla flickan tappar dem ju på släden. Gå härifrån, Gulspira! Gå härifrån! Jag var ju alldeles förtvivlad. Åsa-Nisse. Det vill jag inte se. Varför då? Nej. Och sen var det sista pojken kvar då. Han gick ju där, träffade prästen. Elvis Presley. Nej. Hon låg på Gulspira. Han har ju skött om geten hela tiden. Då säger pappa, Gulspira får också stanna här. Tarsen tycker man ju om att säga. Tarsen. Och så... Den jävla apan hänger och slänger överallt. Det vill jag inte se. Nej, men Tarsen är ju fin. Han har fin kroppar. Sexen. Har du bara tänkt på det? Nej.